Här så har jag en andra grads kurva som har en symmetrilinje vid x minus 2. Så jag tar och ritar då min symmetrilinje. Vi ska se om jag får till den här då. Så. Oj. Sådär. Det här är då den här linjen x är lika med minus 2. Sen vet jag att den här andragradskurvan går genom punkten 0,5. Så när x är 0 så är y-värdet 5. Jag kan ta och byta färg. Då hamnar jag där. Så det där är punkten 0,5. Den här punkten 0,5 den befinner sig på avståndet 2 från symmetrilinjen. Och symmetrilinjen speglar ju den här andragradskurvan. Så på andra sidan, på samma avstånd från symmetrilinjen, har jag också den här andra gradskurvan. Så, oj, nu blev det lite konstigt. Vi ska rita då. Så. Så där har jag också en punkt som befinner sig på samma höjd och på samma avstånd till symmetrilinjen. Och då har jag x-värdet minus 4. Så den här punkten minus 4, samma y-värde 5. Den kommer också att finnas på den här andra gradskurvan. Så det är min andra punkt. Så svar minus 4, 5 för den här andra punkten som ligger på kurvan.